Ja, vad säger man? Ibland blir det inte riktigt som man har tänkt sig. Vi grejade ju lite grann i helgen och skulle sätta på, vad heter det, reservhjulet bak på bussen. Från Williams, som grejerna kommer ifrån ursprungligen, talar ju om att det skulle förstärkas i bakluckan. Jag tyckte väl att vi hade gjort en liten förstärkning i bakluckan, men det visar sig när allting kommer ikring att den förstärkningen gav ingenting. Så det som har hänt nu är att bakluckan har slagit sig precis där infästningen sitter och där vi har plåten runt om. Så det som kommer att ske nu är att det ska tillverkas en förstärkningsplåt som förhoppningsvis ska ta bort kraften från det här hjulet som sitter här. Så är det man säger. Gör om och gör rätt. Ja, idag har vi hållit på och greja med den där förstärkningen bak på bakluckan. Det var ju lite funderingar om jag skulle använda mig av skruv eller om den skulle nitas fast. Beslutet var att den skulle nitas fast när jag hade bollat tankarna lite grann med en kompis på jobbet. Så nu är man på väg ner till jobbet och ska titta lite grann på och se vad vi har för utbud på nitar där. Så det är någonting av det som kan fungera. Så hoppas vi att vi kan lösa vårt lilla reservhjulsbekymmer. Over and out. Här har vi hyllan med alla maskiner. Då ska vi se. Ja, vi kan hitta. Titta. Åh, magisk manik. Nitar. Och nitpicka. Behövde lite gummi som skulle ligga mellan kaross och upphängningen till reservhjulet där. Och det jag hade hemma, det var bara tjocka 4-5 mm gummibitar. Så jag funderade, det kändes jäkligt onödigt att åka och köpa en helt ny slang bara för att klippa av den. Ett besök till Cykelcentrum som är vår lokala cykelspecialist löste ju det problemet. De troligtvis byter slangar hela dagarna, så besökte jag dem och frågade om det fanns någonting i skrotlådan. Och det fanns det. Det var till och med så att de funderade om jag ville ha en hel kartong. Men det kändes onödigt. Så nu har vi en slang som vi kan klippa sönder.
sakta men säkert så betar vi faktiskt av grejer på att göra listan. Det är ganska skönt att bli av med dem så man kan ut och roa sig snart och vara lite grann i naturen. Det här var dagens pyssel. Ja, det här hängde ju nästan löst förut för att inte baksidan höll emot. Där sitter det. Då kan vi åka till Sahara. Ha en skön helg, gott folk.